shout and touch faith. Reach out and touch faith. Och så är det så att vi börjar. Jag börjar lite här med lite lugnt och så här. Så inte brukar stressa igång alla människor. Det är ju varit varmt idag, så då behöver man ju få en liten lugn start på kvällen. Så får väl höja tempot lite mer. Tiden lider. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayer. Someone